Tjena som såg till en ny video. Idag är vi inne i Minecraft. Vad fan händer? Vad händer, William? Nostalgitripp. Ja, det är helt galet. Det är helt galet. Vi har ju uppdaterat en server med ett gäng nu under coronatiderna, under pandemitiderna. Ja, alltså vi kan ge backstory lite att vi började ju med detta nästan när coronan började, men då var det en helt annan värld och så. Ja, sen så har vi ändrat lite. Ja, och sen så... Jag vet inte, det är någonting med Minecraft som bara liksom såhär när man sitter hemma och inte har någonting att göra. Mm. Ja, det är verkligen ett bra tidsfördriv att sitta och snacka med folk. Ja. Och vi har faktiskt fått in en hel del på servern. Hur många är vi? Typ 8? Eller vad är vi? 8. Ja, vi är Anton, några. Anton, Isa, Linn... Är det du? Just det, Antons place där. Ja, just det. Det är lite diskussioner om vi ska spränga den eller tända eld på den. Som du ser så har det redan hänt lite. Ja, men jag tycker, alltså man får ju antingen ta ner allt eller inget. Ja. Men tanken för denna videon i alla fall att vi ska checka in lite på vad som har byggts i mitt crib och lite i ditt crib. Så sparar vi de andra till kommande videor. Ja, sure. Och sen jag tror mitt är lite byggarbetsplats här borta. Men, Ja, men det är underbart, det gillar vi. Och sen så kanske vi ska bygga ut mitt lite längs med träden här, de här två. Mm, jag kan hjälpa till. Ja, så men vi börjar med att checka lite. Jag har lagt ner mycket timmar på det här kan jag säga. Många lektioner har gått åt att sitta här. Ja, sen finns två entréer. Först har vi ju den här vanliga. Vi börjar här, Vet folk vem jag är? Ja, det är William från podden. Från podden. Ni borde veta det. Det är många som faktiskt har skrivit om det. Om ni gör det får ni... Checka in podden. Oh ja. Fram till studenten på Instagram, fram till studenten på Spotify. Lyssna in podden. Där sitter vi och snackar om gymnasiet hela vägen till studenten. Ja, precis. Så checka in den, där snackar jag om mycket rolig skit alltså. Jajamän. Så här har vi entrén då. Oh, vad spännande det är att visa folket. Och jag har ju byggt in hela stället i så här löv. Jag gillar det här. Ja. Och så kan vi bara take a moment till vatten... Ja, jag diggade den idén och lägga ut det lite så på sidorna. Mm, det blir lite som att... Ja, det är verkligen djungel. Det kan också vara värt att tillägga att vår första värld var ju liksom så här vanligt. Ja. Så ville vi ha något litet nyare, så då spanar vi oss i en jättestor djungel liksom. Så... Jag är det här är nog det bästa jag byggt i Minecraft någonsin. Oj! Ja, det är den nivån. Så... Ja, jag gillar redan entrén. Alltså entrén är... Ja, jag vill typ nästan bygga ut den lite på sidan, men det är ju den andra grejen som du får se sen. Ah. Så kommer du upp här, är väl huvudentrén då typ. Alltså till... Ja, men liksom kom in till själva klippet. Här så händer det ju inte jättemycket. Nej, det är lite glas med mossa på. Ja, men precis, jag ville göra det så. Och sen byggt in lite med lövan. Vad är det ut här då? Är det bara ute i skogen? Ja. Jag tänkte det var så passande ut med en dörr. Nödutgång. Så har vi lite grejer här och så går man upp här. Här har vi en pool. Det här är faktiskt lite trevligt, för här ser man ju runt hela stället. Ja. Lite där, lite där. Och så Antons. Jävlar vad det ser ut. Nej, men jag diggar mycket med det här med löven, så det får bli jävligt mycket sånt. Jo, men du är helt klart rätt vibe. Sen kommer vi till väl det som används lite. Först har vi ju sovrummet då, det här är väl... Ja. Det här används ju faktiskt. Och sen så lät jag trädet vara kvar uppe, eller löven i taket. Ja. Men har du tryckt in lite pumpor och sånt för night-viben? Ja. Jag har försökt få lite lampor sen på kvällen. Det ser faktiskt jävligt trevligt ut utifrån. Ja, men vi kan dra en liten snabb... review med lampor sen då. Det här var faktiskt det första jag byggde. Jag byggde bara rakt upp med realerna och så byggde jag upp det här. Och här är alla kistor och allt. Så här är liksom arbetsrummet. Ja. Det är all skit här. Jag har hur mycket skit som helst på mig. Ja. Oj. Ja. Men ja, så här var det allting började. Alltså, det var ju din idé det här med fänsen också. Ja, men det, jag vet inte vart jag har sett. Men det blir lite mer djungel-vibe på det. Lite mer så träkoje-vibes liksom. Ja, det är jävligt trevligt. Och så den här lilla entréna. Jag diggade kvar sen starten. Men det är nästan lite mysigt så att det här är liksom ditt första place. Där har du lite mer så träkoje-vibe. Och sen när man kommer ut här så blir det lite mer det här glaset, den här bungalow. Ja, det är lite mer luxury. Det blir lite uppgraderat, men att du ändå har kvar liksom... Här var bara... Alltså, jag ville bara ha någonting på den här sidan. Så jag tänkte så här, ifall det är krig så har vi så här skyttetorn här. Ja, det är perfekt. Och här får man också en rätt nice. Här ser man allt rakt in i Antons. Ja, men det... Den här är ändå mysig alltså. Ja, så jag växer ner lite grejer lite här taket. Också. Nu ska vi se vad vi mer har byggt här. Just det, vi måste ner till main floor igen. Jag är så exalterad på det här för jag har byggt och nu, det är så kul att visa. Ja, jag har knappt sett det. Nej, det är det som är lite kul med. Det här har jag dock sett. Det här tyckte jag var jävligt kul att göra. Det här är riktigt mysigt.
Och så, det här faktiskt används så att jag... Ja, ja, men det här är en perfekt sätt att lägga upp en farm på, tycker jag. Sen kom det ju berg här och då tänkte jag att jag bygger in lite. Och så blir det lite annan vibe. Ja, här kan trät. Man, ja. Det här är mysigt. Jag såg detta utanpå och bara tänkte... Det blir lite annorlunda, men jag tänker att det blir det här hållet. Sen ska jag fortsätta dit, tror jag. Här blev väl på väg till gruvan. Om man ska ner och mina Ja. Så blir det som det förhus. Ja. Men här kan du nästan i framtiden då trycka in lite kistor som du har liksom dina grejer i. Och typ liksom... ugnar och shit. Ja, men precis, ha lite gruvrum. Så gillar det här att det skiftar här mellan det där. Ja. Och så ska vi se det senaste installationen. Det har vi här borta. Jag ville göra detta här inne, men det var lite för trångt. Så jag gjorde det här istället. Här ska man egentligen komma in med båt. Ah. Och så har vi parkering för båtarna här. Det är perfekt. Jag sparar lite av berget här. Jag vet inte varför det bara blev så. Men det blir lite mysigt. Ja. Det är nästan så att du ska shapea den lite med sten också. Så att det ser liksom ännu mer. Berg, ja. Men jag tyckte det var nice att ha lite båtar så här. Ja, men det är gött. Och sen så har jag hållit på här lite. Inte klar med någonting här. Men jag tänkte kanske bygga ut hela vägen hit till vattnet. Eller bergmuren. Ja. Så att man kan ha glas om tidigare. Och sen så går det upp till main floor igen. Det är... Ja, jag diggar det stället som fan. Jag trodde. Vi ska ta en liten blick från sidan på det här. Hop on. I'm on. Jag kör alltid F5 när jag kör båt här alltså. Ja, verkligen. Det går inte att... Speciellt när man är passagerare. Det går inte att... Så jag tänker, alltså jag diggar det som är. Det ser så coolt ut. Ja, det ser trevligt ut att det är så inbyggt. Och sen så bygga vidare på de tre träden som går där. Ja. Så här fick jag ju ett av de coolaste. Ja, Lin har också byggt jävligt bra. Ja, men det kanske man kan ta i ett enskilt avsnitt. Ja, för då är det... Ja, det tar ju lite tid att gå igenom sån här. Ja. Jag antar att du bor hitåt. Ja, precis. Ja. Och här har vi Lins affär, va? Ja. Jag vågar inte visa för mycket runt omkring till kameran. Verkligen. Där har vi en... Det här är ditt, eller? Ja, flytande trä i luften här. Det är inte jag. Nej, okej. Okay. Det lägger vi på någon annan. Det kan vi också ha som mission att ta bort det. Ja, det är också en jävla grej. Jag har verkligen inte byggt här. Nej, men grundidén eller så här, jag vill bara höra. Jag hade ingen idé. Nej, okej. Okay. Jag var så okreativ när jag skulle göra detta så att det blev knappt något av det i början. Mm. Så då, det var därför jag bara stack ifrån. Jag började med att bara bygga det här. Ja. En platå runt trädet liksom så jag senare kan bygga ut från. Mm. Upp här tänker jag ha lite kistor och sånt. De här är stentomma. Det var viktigt då. Då har jag en hoppplanka rakt ut i vattnet. Ja, det är faktiskt en bra grej. Snabbt och smidigt. Mitt nu spammar det länket på Steam här, vet du. Vad jobbig jävel. Han har torskat en CS och hur sur som helst. Här har någon gjort något. Ja, det är inte du som har... Nej, det här röda inte jag. Men det känns ändå som att det finns en plan här. Ja, jag vill ha lite open space. Mm. Så här ska liksom vara... Det här är typ det enda som är klart. Mm. Sen så här så har jag försökt någonting. Mm. Det var precis efter jag byggde det här jag stack härifrån. Mm. Det gick bara inte. Så det här ska också byggas om. Jag vet inte om jag ska ha någon liten... Jag vet inte, du får nästan hjälpa till. Ja, men vi typ kan... ha en liten hutt här uppe av något slag. Och sen så kanske en liten platå utåt här. Och lite så. Det är ändå rätt bra view. Man ser jävlar kan vi göra det. Där har vi ju... Där har vi Lindscrib. Det är faktiskt, alltså inredningen på Linds ställe är jävligt nice. Ja, det är den. Sen så finns det ju grejer bakom den stora skyskrapan där, eller vad det är. Ja, den där är lite kaosig. Lite tankar att ta bort den, tror jag. Mm. Eller ja, i alla fall bygga om den. Och så Linds affär där. Men jag tycker det är good vibes. Mm. Som kan hitta den. Jo, men precis. Och det finns mycket planer. Ja, vi brukar ju hamna här, eller jag brukar i alla fall hamna här rätt sent på kvällarna när man... Ja, det är alltid så. Oj. Ibland... när man inte har någonting att göra liksom. Mm. Ibland sitter man bara såhär, snackar med folk och så bara sitter man och gibbar det här. Och någon bara, vad gör du? Och bara, jag sitter och gibbar Minecraft. Och de bara, vänta va? Och så är det ju det. Ja, skitkul har jag. Nej men alltså, vad fan, tidsfördriv. Hellre det här än att sitta och scrolla Instagram-flödet liksom. Ja, men verkligen. Det är lite mysigare. Jag har satsat mycket på lampor också här. Så att det skulle lysa upp. Ja, men nu har vi lite nattvision. Jag vill framförallt kolla din pool. Ja. Nu. Men du kollar här. Alltså, jag vet inte om vi ska... Det är bra.
uppifrån Isa ser det faktiskt jävligt trevligt ut. Ska vi gå upp på Isa? Ja, hon har inte byggt så mycket så vi kan då ta en liten snabb. Nej, hon, har hon bara varit inne någon enstaka gång tror jag. Antingen bygger hon någon annanstans. Eller så, ja, hon har ju börjat lite mer där. Ja. Jag har aldrig varit inne samtidigt som henne så. Nej, jag tror hon bygger. Alltså kolla Anton, ska vi får spränga ner den. Ja, det där ska bort pizzakartongen som den kallas i folk. Alltså jag menar det här, jag tycker det ser så trevligt ut. Det ser ut lite som ett paradis. Ja, lite så. Det är lite så. Det behövs lite mer vatten bara, tror jag. Vibe. Hur tänker du nu? Nej, men jag vill ha antingen en till pool eller att det är ett vattenfall som rinner ner lite någonstans. Ja, jo men kanske. Men sen bygga lite mer åt höger också. Lysa. Men jag tror på det. Ja, det är nice, det är nice, det är nice. Det är verkligen nice. Ska vi ta en liten slipperslip och sen bygga på lite? Slipperslip. Kan vi göra. Det är spännande. Vill ni se mer av detta, glöm inte att lämna like, skriva en kommentar och så kanske det blir lite livestreams på detta också. Ja. Vill du slipa slip hos dig eller? Jag sprang åt sidan här nu så jag tar något jag hittar. Ja. Första oj, nu har jag en zombie. Ja, jag har en galen Janne här alltså. Det går att, alltså det är väldigt, det finns liksom inga dörrar hos mig typ, men de kommer inte in ändå. Nej. Nej, men då spelar det ingen roll. Jag vet inte riktigt var det beror. Just kan man ha dörr till. Nej men så det är trevligt, det är kul att få vara lite kreativ. Ja, lite så. På begrivet också, jag tycker det roligaste är nästan när man sitter rätt sent, är ett gäng. Och sen så kommer man på typ ett mission man har. Mm. Som här om kvällen så hade vi ett mission om att vi skulle liksom ta oss så långt i Nether som möjligt. Ja. Explora det för att sedan kunna ta oss längre ifrån och hitta nya grejer liksom. Mm. Nya biomes och sånt. Och vi lyckades hitta ett vattentempel, så... Ja, det är nice. Vi snackade lite om att plocka, du nämnde det tidigare, draken och... Ja, lite sånt ska ju självklart göras, tycker jag ändå. Ja, men det är ändå en så här obligatorisk typ, att man ska göra. Ja, men nästan. Nu behöver jag nästan din opinion här sen. Ja, jag är på väg. På hur vi agerar härifrån. Nu ska vi se vad jag tänkte också. Just därifrån, ja. Ja, där har vi dig. Du ser lite ut som han Robin Hood eller något. Nej, snusmumrikan. Ja, snusmumrikan, ja. Ja, det är det skinnet här. Ja, ah, fan vad nice. Jag var tvungen att... Alltså, jag vet inte var min gubbe är. Alltså, jag vet inte, det var någonting jag hittade för 10 år sedan. Ja, ah, lite så. Just vi får ställa oss typ här. Alltså, jag ska ju bygga ut en bro ut hit. Ja, det är ingen trappa ner från där. Vi skulle kunna göra det så. Eller genom det fönstret där, fast man bygger och ändrar lite. Det är nästan lite coolt. Ja, det är de två alternativen vi har typ. Jag gillar typ fönsteralternativet mest, för då blir det liksom lite... Aj. Oj! Nu vill jävla det kräk där nere som håller på att äckla sig. Jag sköt mig ja, bra. Nej men, det blir nästan lite mer så här elevation här. Ja. Över vattnet, lite så. Det blir lite mer en lobby. Och så upp mot typ den nivån. Ja. Det kanske blir lite skarpt uppåt. Vi kan ta en ner. Så bygger man runt där och sen så kan man bygga mellan träden. Mm. Jag vill typ spara det här. Fast vi kanske får ta ner lite så här på sidan. Mm. Så typ. Då är det vi får nog knacka den rutan tror jag. Det får vi. Får man, vänta. Jag har... Ah. Får man... Nu är det sånt här. Ah, nej, fick jag. Nej, man får inte tillbaka glaset. Nej. Man får det inte med något item. Eller fan med det. Ja, du knackar. Ja. Frågan om vi ska ta ner den här väggen också. Nej. Eller? Nej, jag vet inte. Det är din grej. Kanske ta ner den här då. Ja. Det låter mer... Nu kommer vi behöva lite slab, så jag tror där har vi en sån. Ja. Kasta in en sån. Ser du den? Gör man det? Vadå? Nej. Men kan man vara två i ett crafting table samtidigt? Det tror jag inte. Nej, okej. Då blir det galenska. Du kan ta en trä där. Jag funderar om vi ska börja med en trappa kanske så att vi får ett lyft upp direkt. Mm. Hur fan blir det här då? Men nästan lite så. Det måste ju gå snett också. Snett. Det är enklare med slabs däremot tror jag. Så. Vänta, nu får vi tänka om. Här kan vi smälla upp en. Aj. Jag tänkte hämta materialet. Ja, men det är bra, det är mycket bra.
kommer man över det här? Ja, det gör man. Det där behöver vi inte ta. Eller kanske. Vi måste ju väldigt uppåt. Mm. Ja, vi kommer få klippa av trädet lite här också, tror jag. Ja. Jag har faktiskt en sax med mig. Ska jag bredda den? Ska du ha en här också? Ja, det är nog lite bra så att man inte gefallen. Gefallen, ja. Ska du ha en här också kanske? Ja, smäll in lite där du känner så ser vi sen. Men jag tror det blir bra bredlek. Ja, nu får vi... Nu ska vi se. Jo, men det ser så bra ut. Det blir lite väl skarpt uppåt kanske, men det får man ju ta. Ja. Smack, smack, smack. Så får man ju snygga till lite efterhand. Men jag tänker att det här är väldigt chill att köra på stream typ. Mm, ja, men det kan jag tänka mig. Så vi kör den där typ kanske. Nu måste jag fixa mer sådana. Nej. Nej, men det är... Vad kul att vi är två på det här nu. Ja, det är nästan för många kockar. Helt rätt. Nej, nu ska jag se. Den ska vara där. Ah, okej, okay. Nu blev det så. För det blir så. Frågan är vi kanske bara lägger den i den nivån. Ja, men nej, men det är så bra. Det enda jobbiga är att om du ska sätta föremål och sånt så är det ett halvblock nu. Mm. Ja, jag tror inte riktigt det blir några föremål här. Nej, men då är det ju shit. För här blir det ju bara gånggrej. Ja, men då så. Då tror jag det är en bra nivå. Jag kan kolla på lite längre håll hur det ser ut. Ja, det är också en... Jag tänker mig göra lite finjusteringar sen. Där, jo, men... Däråt kommer vi inte i alla fall. Jag måste nästan ha mer sådana. Men det ser helt okej ut. Ja, man får nog bygga ner någonting under så att det inte svävar så mycket. Lite så. Om man ska fylla på med löv under eller om man ska... Ja, så att det ser ut som att grenen där håller hela vägen. Ja, men nästan. Ja, där kanske eller bara så. Försöka få det växa lite vines eller något från dem. Ja, jag klipper ner sådana ibland så kan jag använda dem. Ja, det är jättebra. Ja, det gör faktiskt mycket med sådana. Så att det blir liksom men det gör ju majoriteten av viben liksom. Hela mitt hus består av alltså trä, löv och såna vines. Mm, men det är perfekt. Jag menar om vill ha den här rak eller om den ska gå upp. Det här trädet är ju lite högre än det. Så jag kanske vill ner lite. Ja. Och då får man ju göra en jävla manöver. Kolla här nu. Ja, nu tittar vi här. Ska det bli en nivån kanske? Ja, kan vi visst. Och så smack. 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 Men då är det kul, då har man ändå byggt ut en grej att bygga ut på sen. Ja. Till kommande avsnitt ifall det blir så. Sen vill man ju ha lite räcka och sånt här, alltså sådana här ja, men någonting. Fans. Mm. Och så får det gärna vara dubbelt ut här. Mm. Boom, boom. Och sen ska jag ta mig över till det trädet, men det... Ska du ha på andra sidan också här? Ja, här kör vi nog runt hela vägen, ja. Jag har lite logs, jag måste gå och... Men det är nice, så det smäller lite sånt. Jag förberedde faktiskt lite trä till just den här videon, men det råkar bränna på andra grejer tidigare. Jaha, ja men då så. Boom, boom. Ja men det här blir skitbra. Det här blir bra. Och så runt hela vägen. Vi jobbar lite så. Kan vi lägga ett moment åt den extremt snygga ankan i sand där ute? Åh jävlar ja! Jäklar, vi behöver någonting orange där fram. Ja, men det... Pumpar där. Ja, eller typ så här akaciaträ till rätt orange. Det är rätt extremt. Ja. Det har vi inte hittat än, den biomen. Nej, jag har fan utforskat som fan, men jag har inte hittat ett shit. Nej, det är därför man ska göra det i Nether helst, så då kommer man ju längre. Mm. Jag vet inte, hur är det? Ett netherblock är typ 5 block eller något sånt. Du, här känner jag direkt att här blir det en liten... någonting att bo i.
Någonting att bo i. Ja, eller någonting att gå in i. Ja, jag gillar verkligen om du bygger någon liten hutt eller någonting på den här. Som man bara har den här ocean viewen. Ja. Och sen så det som skiljer, vad fan heter det, vår lilla innesjö här. Och sen ut mot havet är ju här under också, vilket är lite vibe. Ja, det är vibe. Frågan är, vi vill inte ta bort så mycket löv, då blir det ju att vi bygger på här i så fall. Ja. Oh, den kommer lite högt upp kanske. Ja just det, det är tak där också. Alltså om man gör en fuling så sätter man ju löv under. Oj. Jag har inte. Så sätter man ju löv under sen bara. Mm. Men hade det inte varit möjligt nästan att bygga golvet av släp annars? Här uppe. Jo fast då blir det svårt att sätta ut grejer. Vänta, jag kan nog. Jo men vad är det du tänker sätta ut här uppe? Ja, det är sant. Jag vill ha möjligheten bara. Ja, jag fattar. Eller om man gör en till pool där uppe. Men om man, ja, jo, det är med. Men om man skulle sätta ut typ så här en crafting table till exempel. Ja. Det är inte jättefult om man ser halva blocket av den. Nej, det är sant. Det kan ju gå ut lite, ja. Det kan ju bli lite design. Folk kommer tycka att vi är sämst när de ser det. Men vi är amateurs. Amateurs börjar spela när spelet kommer. Ja, alltså vi är inte 12 längre. Hade vi varit 12 nu så hade det varit hur bra som helst. Ja. Så nu är frågan om man vill ha pool-viben eller om man vill ha... Jag tror fan det är lite pool-viben då. Ja, kanske. För nu, fan vi gör den? Hur fan gjorde jag förra ens? Kan gå och kolla. Ja, vi ser den där. Ja, ah, där var den ju. Jag har fortfarande inte lärt mig istället. Nej, det är lite så här. Ibland glömmer jag bort något rum typ någonstans. Ja. Men då behöver vi en sån rundad grej. Man kommer upp här. Ja. Kanske det räcket går här på då. Ja, det låter bra. Så typ så. Det är lite... Oj, nej. Nej, det... Ja. Nej, oj. Oj. Nej, bara inte allt löv försvinner nu. Är jo, de är på väg. Nej. Eller, eller. Oh, det var bara dem. Okej, okay, ja, men då är det lugnt. Vänta, jag har med löv som kan smycka ner där. Och här får det bli vatten då. Ja. Tror jag kommer sätta ännu mer löv under här sen. Mm. Ja, hur ser det... Tjuff. Jävlar, det är skelett i Anna här. Jag tror det här blir skoj live och sitta och köra och sitta och snacka. Då får folk komma med lite åsikter också. Ja, det är ju hur härligt som helst. Men lite löv under behövs. Ja, jag funderar hur jag ska komma ut på sidan bara. Jag kommer inte riktigt under nu, men... Nu ska vi se. Nu kör vi en jävla manöver. Nej. Nej. Sen får man ju bygga ut den här lilla grejen under så att den är större än poolen. Ja. Jag tror det blir bra. Jag blandar oak och... Djungel. Ja. Det är ingen som märker. Nej, det är ju det. Det är ju liksom blandat överallt här, men det ser man inte. Nej, nu blir jag skjuten på igen. Är det en sån galning? Vart är han? Jag vet inte, han är där nere. Men du har en pilbåge, eller? Oh ja. Nej, det borde man inte skaffa sig. Jag tror jag har typ två halvsletna crossbows. Och crossbows alltså? Ja. Det är nästan steget över, tror jag. Jag vet inte, det känns så ovant att aima med sådana, för det är liksom, de skjuter ju direkt. Mm. Ja, jag missar alltid. Ja, jag missar alltid. Där får vi inte ha något räcke då, för där går man ju upp. Ja, det är här man ska... Nu är det någon som skjuter, ja. Där. Två träffar, dör då. Så ja. Och då bygger de här ett litet tak sen då. Med löv. Mm. Först gjorde jag ju trä och så byggde jag löv. Man kan göra så det ser ut som att löven fortsätter från detta trädet liksom. Ja, precis. Huvudträdet här. Det kommer bli close, tror jag. Det blev det så rakt. Men det går att shapea sen. Ja. Så får jag den där. Och sen så gör vi kanske lite så. Och sen så får man ha lite vines som hänger ner också. Mm, mm.
Ja, men det börjar se lite trevligt ut här i alla fall. Det ser verkligen trevligt ut. Jag har en hink, men jag får ta ifrån den här poolen. Ja, det är självklart. Gäller att man tar mitt. Här är lösning. Ja, där kom det. Jag får nog fixa en riktig steg här sen bara. Ja, jag tror det. Kan man göra så? Smack! Smack! Jag tror videon börjar bli... Perfekt. Ja, så som den ska vara. Och vi hade kommit någonstans med det här. Ja. Jag ska bara så att vi har lite... Nej, men fortsättning följer då helt enkelt. Och i nästa video kanske vi checkar in någon annan ställe. Mm. Eller så fortsätter vi bygga här. Eller så... Ja, vi ser helt enkelt hur det blir. Men skriv gärna vad ni tyckte. Vi kanske bara kör det här livestreamformat eller bara videoformat. Ni får avgöra i kommentarsfältet. Så får ni ha det så gött så länge. Och checka in podden. Ja, gör det. Så ha det gött. Ha det gött.